Återhämtningsträning, styrka och lite kondition för de som inte spelar. Vi börjar med övningar direkt sen. Ni som spelar matchen kommer ha form. Såg vi sådär. Upp i varv igår så man somnade ju sent. Och går upp hyfsat tidigt så ligger lite efter i sömnen. Skönt med seger men trött och sliten i kroppen. Och snart match igen. Ja, det är gött. Det är gött med tajta matcher. Jag vill inte vila, det är bara att träna. Tycker du det börjar sätta sig med försvarsspelet? Kommer för varje match tycker jag, men så länge vi vinner så 3 poäng riktigt. Det är många hälsningar såklart. Nej, men det var kul. Skönt. Det är din bästa match jag ska träna. Tveksamt. AIK förra år är jag nöjd med. Men, ja, men en utav dem, absolut. Ja. Ivan började prata om OS och grejer igår. Ivan är kung. Men det är inga jag fokuserar på. Det får vi ta när det kommer, om det kommer. Men du har ju den åldern, sista året. Absolut, åldern är inne. Så pitchar man några mer kanske då, men nej, jag koncentrerar mig här. Kolla på barnkanalen och springer. Är det TV där? Ja, nej. Jo, kom och kika. Barnkanalen. När man var borta från barnen ett tag så saknar man dem. Så kollar man på barnkanalen också. Bra grejer. Är det värsta med att vara iväg? Och missa barnkanalen? Ja, träffa och missa. Sakna familjen. Jo, det är klart det. Absolut. Hur är det? Gillar den här? Hur är det för dig själv? Inget, vad är du? Är det roligt? Ja, det är jätteroligt. Jättefint, jättefräscha. Är du bra på att åka skidor? Ja, det är jag verkar den i Selen också. Har du varit åkt skidor då? Ja, i Selen nu. Nej. Jo. Vadå, såhär beachskidor eller? Ja, åka skidor och åka polka i Selen också. Men det har du inte gjort. Snacka skid. Aldrig. Ja, det är bra. Vad säger du matchen igår? Du fick den på sidan. Ja, vad då? You watched the game from the side yesterday. What do you say about that? Det är alltid fint att ha tre pinnar. Det är jätteviktigt. Även om du är inne eller ute. Det är bara viktigt att ha tre pinnar. Lots of games now. It's, ja. It's a hectic schedule. Exakt, ja. Jättegott med 3 points. Abu! Ja, det blev det när du kom in. Du tar all energi liksom. Du tar ju så jävla mycket energi så det fanns inget kvar till grabbarna. Du, jag fick en riktig kalldusch av dig igår. Ja, men ibland så är det viktigt att visa på för spelarna att det är allvar. Och då ibland får man använda folk som är där. Så det var bra att det blev det tillfället för jag tyckte vi var vakna när matchen kom igång. Ja, det är bra. Men du gillar sociala medier va? Ja, absolut. Vid det tillfället så är de grymma. Ta dig, vad är dig? Dig! Ta Kalle. Kalle vad gör? Hej Dari. Hallå. Hallå. Du ska. Hej. Har du tog den från nu? Lämna honom. Du uppe i backen. Det är för tidigt för det här. Du var där för fabrikan. Det var nice, det var nice, det var nice. Oj, nu händer grejen här igen. Okej! Lite disco-belysning nu. Disco-belysning! Eller hur? Det känns som ni saknar din jacka idag, eller? Ja, faktiskt. Faktiskt. Vem är det som du gör? Astrid. Astrid. Ja. Du Astrid, de saknar DJ Jacke. Här borta.
Vi var väldigt effektiva. Vi fick till vårt omställningsspel som vi ville. Vi var duktiga försvarsmässigt. Det är några eftersituationer bara som vi måste titta på och förbättra ganska snabbt, som vi har sett i mål nu på båda matcherna här, som jag måste sätta mig ner och kolla egentligen hur det ska lösa. Men att, vad är det i mer i detalj? Nej, det vill jag inte gå in på, för att det kommer alla hålla på och kolla på det. Men att det är några grejer där som vi behöver jobba med. Och sen, ja, vi jobbade till oss lilla flytet igår igen, och det är hårt jobb som gäller, och de är jävligt trötta, spelarna, och slitna men glada, och det är precis den känslan vi ska ha efter varje match. Det var en krönika som skrevs där att vi vände under 63 matcher på 134 eller någonting. Nu har vi vänt 3 underlägen till seger i 3 matcher av 6. Kommentar på den? Ja, det visar att vi har en stark grupp och bra kvalitet, men också att vi aldrig ger upp, utan vi jobbar hårt hela tiden. Och det är viktigt att få in där i gruppen, att man har en tro hela tiden oavsett vad det står och oavsett hur långt det är kvar. Vi vet att vi kan vända nu, och det är alltid en fördel. Även om det alltid är viktigt att få första målet, så har vi ändå visat nu att vi kan vända, och det är viktigt. Mm. Och nu har nästan alla i de offensiva positionerna förutom Broberg, man har inte gjort så många minuter. Har gjort mål där framme? Ja, det är deras jobb, och det är någonting vi pratar om varje dag, att ska man spela så måste man göra poäng, de 4 platserna, och de har tagit det på rätt sätt. Det är till och med Nordin, Råf, DG, Kalle, Crespo, alla har. Det är ju fler. Ja. Hela mittfältet också. Ja. Nej, men det är viktigt, och vi har de kvaliteterna. Så. Och ju mer konkurrenssituationen kommer bli, desto mer kommer de vara tvungna att göra poäng. Och det kan man tänka att det blir press, men det blir tvärtom, tror jag. Utan man måste vara skärpt hela tiden, och då hänger man dit dem. Liksom. Så att, jag är jättenöjd.